skjønner for hengen eller sånt. Mm. Det er ikke ille, for hva var motorsystemet jeg fyller vatten? Du er ille. Du har vært der. Og da er jeg jo akkurat med vatten. Kommer til hotellet helt opp og ned og fanget ned ut vatten. Faen, det er ikke det. Faen. Han vinner ikke tåget heller. Ingenting han tåker på den natten. Hva gjør jeg? Hva fan gjør du med bulkvatten da? De fan direkt importerar för sig, vet du hur de är? Va? De kan nog vara 100 kronor per slice här. Är det så? Ja. Jag säljer dem. Ja, han äter halva ju. Vadå? Det är bara 120 kronor i den. Har du sagt... Okej, det är inne foder i jackan. Du blundar själv. Kom här till Norway och kör och dricka sen kommer. Kom här nu. Säg inte så. Nej, det var väl löst. Ja, det var bara utmanar ut nu. Då vill det se ut nu ett tag. Jag vet ju fan inte vad han håller på med alltså. Ja, det var det. Finns bara sådana. Här bara kör vi. Det är inte så dumt det. Oops. Oj. Det var inte meningen. Jag slintar lite. Vad sa du? Hand nu. Lätt hänt. Lätt hänt, vet du. Jaha, ja, nu kör vi. Nu gör vi. Hur går det med magen? Min buk? Ja, det var bra. Finns inga hopp. Finns inga hopp. Oj, oj, oj. Det blev ett bra pass ju. Mycket bättre än det förra. Ja, det var bra gym. Jävla tur flax vi hade som kom in hit ju. Se om någon har snott min intercom eller inte. Hoppas att ni är fulla då. Vi
ska jag lägga mobilen på landning, sen duscha och sen har vi 200 km kvar på att köra. Nice. You've got one life to live. Ja, det är spännande. Kör lite med sexorna. Vad liten han är. Vad liten och god. Jag når ner med båda fötterna. Det är fantastiskt. Vi kör lite lugnt i början. Bara känna på honom. Ja då. Är du rädd? Nej. Ja, han går låt i gutt. Känner lite på bonusen. Ja, det är du. Det är ändå 7 mil tills vi ska svänga. Ja. Wow, vad är den? Nu kan man nog se den på kameran. Man går från på... Regnbågen? Ja. Kopplingen stod helt annorlunda. Den känns ju spontant seg den här jämförelsen. Men det bör ju vara så. Ja, ja. Man kommer fiska den här lite om det ska hända lika mycket. Jag har passerat dem. Så är det. Nej, men det är väl bara att fortsätta. Kör vi. Vad sa du? Hur många mil hade vi kvar? Typ en 3-4 mil? I tältet? Ja. 5. Och klockan 11, det tror man inte när det är så här ljust. Fy fan, vad har jag den skitig alltså. I fan, kolla på detta. Herregud. Usch. Jag har en tvätt. Jag har en tvätt. Jag har twinsen. Gud. Det är riktigt vackert. Riktigt sköna vägar. Jag är inte en jävel på vägen. Vi har helt vägarna för oss själva. Riktigt magiskt alltså. Och här är nog en 30-40 meter upp i luften i alla fall. Ja, det är fint. Vi har en tunnel här. Fan vad det går nu. Vad tror du? Det är mest sketch i bensinmacken hittills. Sen min hoj kommer skära nu. Eller hur många tusenlappar som försvinner från bankkortet. Ja, där är en. Jag vet inte om det ställer på kameran, men där är en bil välja. Detta är vårt video ner, vi ser. Det är två till ute till vänster. Det är fint. Nu har vi satt tältet bort här.
Nej, men det sjuka är att klockan är ju 1 på natten. Vi åker ju dock inte laga någon mat, men tältet får duga att sätta här. Och så tar vi på sig nötter och kränga lite där, så ska vi nog kunna komma till sömns. Godnatt.